What's up Pete Town är tillbaka. Johan Levin heter jag som ni vet. Egentligen så är det ju kvistsvecka, men jag har faktiskt mot kameran den här gången för att jag tycker att jag gör ett bättre jobb. Men vi håller lite lågt idag. Vill inleda helgen med lite mat och underhållning, så har vi faktiskt två heta fredagsalternativ. Vi har på Järnspisen, så har de After Work med irländsk tema den här gången, och Fredrik Lundman underhåller. Även Challenge bjuder i vanlig ordning på After Work, och även denna vecka så är det den fantastiska Sandra Widman som underhåller. På kårhuset för alla studenter så är det ju helt andra vibbar, då det nämligen är erotisk sittning. Och ingen har väl undgått att det är Halloween till helgen, och Kalles kör skräcktema både fredag och lördag. På fredag så är det från 20 år och på lördag från 18 år. Kalles är så här i vanlig ordning, kom för fan. Och de mörka kräftarna släpps även lös på Challenge, då häxor, vampyrer och annat läskigt släpps in på stället. På sportfronten så är det lite lugnare den här helgen, men det innebär ju faktiskt att du måste ut och röra på dig. På itan.se varje måndag så kan ni läsa Fyrklövens träningstips, och ni kan ju också gå ut på nyisen ifall den håller. November innebär ju en ny omslagsbild på Facebook-sidan Piteå. Det är vår grymma fotograf Olivia Markström som återigen har tryckt på avtryckaren. Sist men absolut inte minst så har ju faktiskt Niklas Strandberg äntligen, får vi ändå säga, gjort mål. Och mot Kiruna borta dessutom. Tydligen var det en lobb från halva plan, så vi kan ju anta att det är Strallas vackraste mål genom tiderna. Och ni har inte missat veckans singel. Ni vet var ni ska gå in, pitan.se, för att läsa mer. Det var faktiskt allt för den här veckan. Nu är det upp till er att gå ut och uppleva Piteå, tycker jag. Vi ses igen förhoppningsvis nästa vecka, om inte nu Kvist får fatta mig. Gå in på pitan.se för att läsa allting nytt som händer i Piteå. Och vad fan var det?